Tá alles. Vou drop. Dois bomb. Ah, isso foi claro. Ok. Är du typ duktig eller? Ugga, ugga. Stäng av fuska. Stäng av fuska. Sista då. Oj, oj, oj. Kan ni vänta lite? Kan ni vänta lite? Kasta lite grejer på B bara. Du har duge. Gå tillbaka. Alright. Spring bara. Ja, jag springer bara in och plantar det. Är ni offside? Du har offside. Vi är clear boys. Vi kommer back. Skåpa bank. Vi håller bank på slås. Vi har banken. Kolla upp honom. Banan sitta. Alltså, rota, rota. Kan någon stå här från? Inga häftiga klipp. Flash i dig. Ja! Varför ska han spiga B? Pushing! My mother, one more cabin. Door, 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 door. One on two, one radio. Maybe not. What? Han är ett vapen, alla den sitt här med skallt. Det var boosten. Alltså jag missar allt! Jag missar allt! Jag missar varenda skott! Försöker de eller? Försöker de eller? På idag, han är 2P. En till. Minus 60. En kort dag. Minus 60 unge. Går vi eller? En fot där. Backside. Heaven dead. Nere. Han dog plant av heaven, plant av heaven. Måste bara isa. På AVPS. Ja, nej, nej. Under ryggen. Jag är nära här. Jag vet fan. Om du ser. Jag vet inte. Jag vet inte vad.
Jag håller banan. Han är ändå banan, ett banan. Lång, sista lång. Ge mig. Var det hit med Edo? Ta den. Fyra? Ja, det är bakom. Vad är det för mig? Ja, det är dinkad. Det här är bra för dig. Alltså det här, det är sånt här. Vad är det för play? Den är close mid dörren. One defuse. Yeah, cover him. Oh, mitt liv. Vad är det för CP-smoke du lägger? Vad? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det för smoke? Okay, fucking ace alltså.
Gul, vad gör du? Anders, vad gör du? Säg OT eller? Ja. Dödsjätte. Han borde pika stärkt. Där tar vi. Helt galen. Jävla gud.